La la la. Hej, jag heter Jim Stirling. Och jag heter Edel. Och sammen driver vi Stirling Station här på Näs. Och vi är ett sted för läkande barn mellan 0 och 99. Ja. Så alla är välkomna här. Ja. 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 La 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 la. Våra specialiteter och barnbörsdagar. Vi älskar barn att komma här och uppleva dyr och lek och god mat och fira börsdagar. Ja. Så du kan finna mer information på stirling.no. Husk Stirling är S-T-I-R. Helt enkelt. Han vill ha pölse, pölse med banan och se fasan, han ligger icke tran. Han vill ha pölse, pölse med banan, han vill ha mye, men det går icke an.